andra en fästman har, en lång dromedar med en tjusig kar. För honom en natt och ny väg det var, han någonting var i vårt luft för svar. Och nu vet jag inte ett dugg var han är, så därför jag frågar var militär som jag ser så här. Var är Oskar med luftvärnskanonen? Bum, ta ta ta, bum, ta ta ta, bum. Han för mig är den enda personen. Bum, ta ta ta, bum, ta ta ta, bum. Och nu har han inte skrivit till mig på en vecka, så han kanske kamouflerar sig med någon annan flicka. Var är Oskar med luftvärnskanonen? Bum, ta ta ta, bum, ta ta ta, bum. Kanonen, bum, ta ta ta, bum, ta ta ta, bum. Det ska vara den rätta passionen. Bum, ta ta ta, bum, ta ta ta, bum. Och skulle min åsa glömt mig, det rakt inte bråskar, för jag kan nog kamouflera mig med någon annans Oskar. I Oskar med luftvärnskanonen, bum, ta ta ta, bum.